Jag heter Kristoffer Johansson. Ja. Och bor i Ribbenås. Berätta vad det här är som vi står bredvid nu. Det är en stenbrytarvagn, tror jag den rätta benämningen är. Jaha. Det är alltså en Royalette, heter den till och med. Och det var ju före grävmaskinernas tid, när de var, innan de var hydrauliska, så det var lätt att bryta sten. Mm. Och ja, det är ju med vajer istället, och så får man borra lite och slå i en ögla och lyfta med. Och... Ja, men vad är det som driver? Hur fungerar det här? Ja, det är ju egentligen en lastbil i grunden då, som de har stöckat, en gammal. Mm. Och så använt så mycket som gick antagligen från den, och sen har de lagt till lite mer. Så det var alltid så att de nyttjade liksom gamla delar från lastbilar? Det var inget egenproducerat på något sätt, eller inte någon egen beställda motor, utan de plockade isär sånt som fanns? Ja, precis. Ja. Vad är det för motor som sitter på den här då? Nu är den Scania, en fyrcylindrig diesel. Innan var det en Volvo bensin. Så det är en Volvo lastbil som de har skrotat då. Den här provturen då? Ja, men jag tyckte det såg bra ut. Ja. Det är allan är lite för lätt. Han behöver lägga på sig lite så han kan bromsa ordentligt. Annars så fick det last smidigt. Var det så? Var det lite tungt där? Ja, jag fick tre lite, men vi får nog justera upp dem så går det nog sen. Vad har vi här? Vad är det för finesser inne i den här? Ja, finessen är ju vanliga mätare för oljetryck och värme och laddning, och 4417 timmar står han på. Men annars är det inte, så det är olika reglar för framdrivning och tipp och bromsar. Ja, ska vi se om vi kan starta den här då? Det är en dumper som var gjord på samma ställe som de gjorde skogsmaskinerna, brunett. Och det gjorde inte så många torr, men jag tror det här är den enda som är i skick så han går. Det fanns en uppe i Haparanda, men jag är inte säker på att den går nu. Men när jag hade köpt den här så ringde han till mig och sa att du får akta dig så att inte du... Om du kör fast så får du inte svänga i fullt utslag. Då knäcker du knutarna så. Och det kanske var bra. Jag har inte behövt prova det, men... Kanske det som har tagit de andra? Kanske är det. Kan du berätta om maskinen här bakom oss?
Jag kan väl berätta så pass att det är en ABS-grävare i alla fall. Ja. En tidig maskin. Och jag vet inte om det var 47 de började tillverka dem, tror jag. I Arboga. Mm. Arboga byggnadssmide står det ju för ABS. Mm, mm, mm. En lingrävare som du kan både ha som höjdgrävare och djupgrävare. Du kan vända på stickan och flytta ut den på bommen. Jaha. Ska gå. Mm. Jag har inte prövat. Jag har knappt prövat gräva med den, så det blir premiär idag. Ja, vad spännande. Vad, liksom, för, hur länge har du haft den själv? Jag fick hem den helgen före midsommar. Okej. Okay. Så det är inte så länge. Gick den då? Eller har du fått i ordning på den efteråt? Ja, det enda som var att drivaxeln var avslagen. Vad är det då? Det är Svedala 505A heter den. Den är ju rolig också. Ja, den är nog kul att titta på, men och den är kul att köra också, men ja, men den är jämngammal med parkorna, och parkorna är en mycket modernare maskin. Okej. Okay. Den här, ja, sänker du ner skopan där, då ser du ju ingen skopa. Nej, nej, just det. Och höjer du upp skopan, då ser du överhuvudtaget ingenting. Nej, okej. Okay. Så du har ingen sikt överhuvudtaget i det? Ja, du ser skopan, men... Parkorna känns ju som en relativt modern maskin, om man ska säga då. Mm. Det är ju inte det här. Men är den du vill ha kvar ändå? Ja, det är mest för att den här har inte gått så mycket. Den här, jag köpte den på en gård utanför Örsundsbro. Och han som jobbade där, han hade börjat där 75, sen, och då fanns den här där. Och då var den bara 10 år, inte det. Det är en 66. Mm. Vad är det här för någonting? Det här är en HK55B. Den heter så. Den heter så efter Hans Karlsson i Säter som tillverkar de här i början av 60-talet. Det är alltså HK som är Hans Karlsson? Ja, precis. Och 55 som BM55. Efter han var en klurig uppfinnare och har mycket på sitt samvete. Han sålde bland annat ABS-grävare som han tyckte var en mindre bra konstruktion. Och han inte fick ge några ändringar på den, så då konstruerade han den här istället då. Man kan säga att det här är en omvänd ABS-grävare, så att man istället har de stora drivhjulen vid grävaggregatet. Ska vi kolla? Ska vi gå här? Mm. Här ser vi det. Här ser man ju. Det är BM55 i framändan här. Så har vi det? Ja, BM55 med motorn och växellådan och bakaxeln. Hela alltihopa finns här. Mm. Så vid bakaxeln har man byggt på resten. Då. Både drivningen till boggielådorna och drivningen till grävaggregatet. Mm. Jag har fått frågorna, är den byggd på hyvelchassi? Och det är den ju givetvis inte. Det enda från en hyvel är boggielådorna. Resten har han byggt ihop själv och konstruerat. Jaha, boggielådorna är från... Ja, boggielådor och hjul är från en hyvel. Vad är det för hyvel, vet du?
Ja, det är ju BM-huven. Men här då? Här har han konstruerat själv då? Ja, det har jag gjort. Va? Mindre än en vecka kvar till julafton. Skånsk vinter, fuktigt, grått och dimmigt. Hos Kemira i Helsingborg pågår ett rivningsarbete. Företaget Jara har omlokaliserat till Landskrona och deras gamla byggnader ska nu ge plats för annat. En röd Manitowoc med 60 meters kran och 2 tons kula jobbar på. Det är maskinentusiasten Claes Nilsson som sitter bakom spakarna. Han är maskinist, ingen förare. Efter 30 år som pilot hängde han slipsen för gott 2012 och han kan nu gotta sig i sin overall. Det här är hans hobby som nu har blivit jobb, i alla fall då och då. Och den här maskinen då, vad kan man säga om den, om man går in lite mer på dels vad du gjorde med den när, den kom, när du fick hem den och sen? Ja, den, jag hittade den på annons i Amerika i South Carolina. Det var en firma som heter McKinney Drilling. Den där har ju gått då, det är 3 spel i den, så den har gått med sådana här sänkpelare, man ska kalla det. De gräver ur ett stort hål och så trycker de ner rör och gräver ur med gripskopa in i röret. Och så ner med en armeringskorg då i gjuten. Sånt har den här gått på när den var ny. Och den stod där och användes inte, den gick inte heller, motorn satt fast. Så det var ju, det var ingen fin maskin så. Men allt var ju där. Och sen hade de en ny Kobelco som inte hade jänkarnas motsvarighet till CE-märkningen. En 70-tons kran, larvuren. Så jag köpte den och den här ihop. Och sålde den där Kobelcon till en engelsman som sen exporterade den från Amerika någonstans. Det vet jag inte vart. Men det var en bra affär, för jag fick ju lika mycket för Kobelcon som jag betalade för båda. Då börjar jag med att fråga dig vad du heter. Allan Wadström. Ja, och var befinner vi oss? I Ribbenås, 1,5 mil utanför Mariestad. Ja, varför är vi här då? Ja, för att vi har lite gamla maskiner helt enkelt som vi gärna visar upp. Du säger vi, vilka är vi då egentligen? Ja, det är ju ett gäng, vi är 10 stycken nu som kallar oss för Ribbenås veteraner. Är det Ribbenås veteraner som står runt omkring här nu? Ja, det är det. Det börjar ju med att den här stenskrossen stod vid en bygdegård ett par kilometer ifrån. Och så var det några som frågade mig, kan inte du ta hem och titta på den där? Så vi kan köra på en motordag som vi har på Odensåker varje år. Jag tog hem den där och började med, men det var ju inte roligt att hålla på själv.
Så att jag ringde några stycken. Så då började vi på i min verkstad här då på en kväll i veckan. Mm. Så det var första vintern då, så hade vi ser den här och gjorde i ordning den då. Alltså vem som helst kunde hyra den här, men då fick du betala dubbelt så mycket mot vad delägarna betalade när de körde med den. Så vi har fått lite historia på den här. Mm. Men den här funkar och går? Jajamän. Och jag ser att ni laddat lite med stenar här också. Ja, det har vi gjort. Så man kan få en liten förevisning helt enkelt? Absolut, det har jag tänkt. Sune Nilsson och håller på med lite veterantraktorer. Började väl 85 egentligen med en Lance Bulldog. Och ja, sen har det blivit några till. Och vi har mjölkkor för tillfället, men vi håller väl inte på så länge till för vi börjar bli äldre, både brorsan och jag. Ja, och det är ju en Svedala från 1952. Och den har tjänstgjort på Nybro kommun innan den hamnade hos mig, och det var, ja, hur många år sedan är det nu? Det är väl 20 år sedan den kom hit. Och i fyndskicket så växte björkarna rätt så grova genom ramen, så vi fick ha motorsåg och så ha lite avverkning där. Den stod Södra Sävsjö utanför Nybro.